Det har organet avgår livslängden för hundar som kampar mot cancer. Hej, jag är Park Sang-ho, chefsveterinär på detta sjukhus. Vanligtvis, när en tumör upptäcks och diagnosen ställs, så genomgår de oftast en operation. Efter denna operation kommer man att genomgå kemoterapi. Många är nu lite tveksamma till kemoterapi på grund av biverkningarna. Det finns också många fall då hundens tillstånd inte klarar av kemoterapi. Det typiska organet som jag ska förklara idag är njurarna. Njurarna. Du kan använda medicinen så länge njurfunktionen klarar av det. Det kan vara antingen en cytostatika eller ett antibiotikum. Det kan också vara en annan typ av medicin. Så för barn som genomgår cancerbehandling, cytostatikabehandling eller kompletterande mediciner som vårt sjukhus ordinerar, måste njurfunktionen i grunden vara normal. Det handlar om en mycket liten ursprung. Barnet har nu diagnostiserats med brösttumör och har redan fått spridning. Brösttumör behandlas effektivt med vår behandlingsmetod. I det här fallet hade barnet redan diagnostiserats med spridning. Faktum är att operation nu är omöjlig, så de har behandlats med vår metod. När man nyligen tittade på röntgenbilden finns det nästan ingen förändring i storleken på tumören som nu är behandlad. Med det cancerstödmedel som vårt sjukhus ordinerar håller vi till viss del tillbaka tillväxten av den behandlade tumören. Problemet är leverfunktionen. I de flesta fall uppstår situationer då man inte längre kan ta medicin på grund av njurproblem. Som ni kan se togs detta test i mars 2025. Kreatininivån visade sig vara mycket bra. Längt sett så även bovenlag därför. Jag trodde att det inte skulle vara någon stor belastning att ge stora doser av cancerbehandlingsstödjande läkemedel nu. Resultatet från testet den sen september nyligen. Kreatininvärdet har nu blivit S. Och bunvärdet har blivit sämre. Det kom ett värde som går att man kan anta att någon har ätit kött doth. Anledningen var just nytt kött. När man börjar med cancerbehandling, vi brukar rekommendera att man äter lite kal. Vi säger ofta att man bör sluta med kött. Under de första 4 veckorna följs det ofta val. På lång sikt genomgår patienterna av en tumörbehandling. Eftersom hunden är lite sjuk äter den ofta kött. Det är en pomeranien som började en liknande behandling i slutet av februari av ringmem. Den har hunden är gammal. Tumören behandlades framgångsrikt under ungefär 2 månader. I det här fallet, vid den första undersökningen av hunden, visar tidiga stadier av njursvikt och justerar tidpunkten därefter. Samtidigt som man tar njurstödjande medicin, en gång sanktes denna niva till en saker niva. Under tiden misslyckades denna vårdgivare atterhen med att justera tidpunkten. Bunnivan har jag åt något. Efter att ha ätit något började njurarna arbeta mycket med detta. Vardena attervande till de normala nivarna i det tidiga stadiet av njursvikt. Men den har personen att inte kött. Du har tagit för mycket kosttillskott. De flesta och maximizumhängisda tambel njura. Även om du ger kosttillskott måste det ges på en niva som inte belastar njurarna. Till sist, nyligen har vi den här ungen. I detta fall har vi inte kunnat ge adjuvanta medel som hämmar tumörtillväxt. Vi har inte kunnat ge dessa hämmande adjuvanta medel. I detta fall har ungen genomgått en mastocytomoperation och har fått behandling i 2 månader. Det har varit test som gjordes precis före den första behandlingen av mastocytom. Det finns några värden som är lite dåliga, men faktum är att det inte finns några stora avvikelser. Levervärdena är det. Sen har några andra värden något förhöjda. Det betyder att detta barn har ätit en betydande mängd högfett och högproteinkost. Om du tittar på det är också bunvärdet lite högt. Detta betyder också att barnet har ätit en del protein. Men njurvärdet är faktiskt, nu ligger det mellan 0,5 och 1,5 och det visade sig vara 0,9. Vi fick ganska bra värden. Så att detta barn inte har någon särskild belastning på njurfunktionen. Det finns alltså ingen speciell belastning. Utifrån värdena i maj kunde vi bedöma det så. Men när patienten kom till vårt sjukhus fick vi dessa värden. SDM 18. Kreatininvärdet visade redan nivar som motsvarar stadium 4 av njursvikt. Värde var C och för bifu visade S. I detta barns fall efter den första operationen för mastocytom, valpen har det så dåligt. Agaren har gett för mycket kött. Så njursvikt har redan utvecklats till viss del. Resmor spår att stiga. Om ni ser levervärdena, ansvarsvärdena, alla har nått max. Så för sådana barn gäller det faktiskt att endast ge anticancerhjälpmedel för att undertrycka tumörer kan njursvikt förvärras. Så vi kunde till slut inte ordinera för detta barn och barnet avled. Du gick och fick behandling för njursvikt. Vanligtvis i fall med gulaktig ton, var lite försiktig med den här delen av köttet som du äter. Och förstå att du måste skydda njurarna
på grund av detta, med en viss medvetenhet om detta. Och det är bra att sköta cancerbehandlingen. I de flesta fall är cancer orsaken. Mer än att barnet går över regnbågsbron nu, på grund av njurskada. Det finns också många fall där barnet förloras på grund av njursvikt. Eftersom även om du genomgår cancerbehandling, cytostatika kan också vara njurtoxiska. Att bara äta kött kan som du såg tidigare, leda till njursvikt. Metabolismen, som när man är ung. Kroppen har svårt att smälta denna period med hög protein- och fetthalt. Det är inte särskilt bra. Det blir en ganska besvärlig situation. Utan kirurgisk poth. Om du vill ta bort bröstkörteltumörer. Du kan kontakta Rare Animal Hospital. Tack så mycket.